Hallå! Hej! Hallå! Är det där? Jag har gott nog lätt med att släppa av videon till kunde det. Kvart är det för land vill du komma till? Nej, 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 nej. Heter man Osland? Det är näkvar Osland ut, är det inte? Är det Osland? Är det förr jag? Okej, och kvart är det gott att du bor i? Kävaland, va? Ja, ja. Kävaland, ja. Oskar, jag kom alla vägen från en öron och höll längt där norr som heter Kone. Jag kom alla vägen. Jag har glätt mig så näkv. Jag kommer att vitsa dig. Så det är inte koffer som har sett här. Det är att jag fortäller dig en spännande sövjud. Hon är oj här. Hon är bort här. Jag älskar att höra sövjud. Är det några tycker som älskar att höra sövjud? Ja! Vad ska jag nu för att fortälla dig en sövjud? Det var ögonen för näkvån och hans sövjud. Det var en jätta som ät Maria. Och vet du kvart? Maria finns ju en stor bok. Tog jag ut boken och var ett kvart. Baby! Yes, ett baby. Och Maria Jack på hända maten. Hon är så ilt. Hon är så jävla stor bok. Och vet du kvart? Hon var förlovad vid en dronche som öder Josef. Och vet du kvart? Josef. Han skriar så här synter i nackan och i haren och så tjade ett harjon därför attro fram. Tog han visste inte kvädd av er. Han var inte pappa till babyn i buchen. Han också säger, ska jag rymma från Maria? Nej, det vill han inte. Men ojna notten är händerna gav särligt. Mia Josef la oss norsk bobla i sånchna. Ta knappliga säran och en ångel. Och ångelen visar sig för Josef säger, hej Josef, du ska inte vara bänken. Du tar en dronkeren, eller baby som är i buchen, det är en dronker. Han ska köttla fötter, och han ska äta Jesus. Och vet du vad? Du ska passa väl på han. Ja, det är det här jag klonar ofta. Och vet du vad? Ta Josef vaknade, så var det ägene, helt att det var att picka lite bara. Och vad ska ägene, det var att gossa stör, inte det var så stör, då är det. Ging! Då det eller ging! Och han vaknade jag och vidare det kvart. Hej! Jag ältar var en ångel så. Ja, det var en ångel. Och så han vaknade så tog han Maria och klämma henne och mussa henne så. Åh, älskar jag Maria. Men, vad du kvart? Det var något helt annat som hänt. Och medover som bestämmer i landet när han är kejsar Augustus. Och han checkar runt om fältet och han huggde och river gossen och vad gör och gossen och vad säger och gossen och kickar och hennar och allt möjligt huggde han ner. Men nu vill jag vita gossen och bötten i öje och gossen och vaxen i öje. Och så talte han. Men han tomte inte att tälja på hur många 500, 600, 1000. Så han säger, nu får jag bestämma att tid skulle ödfära alla vägen här till Byggva. Så att jag ska tälja dig. Och så får det sig. Maria tog och lödde Josef, så får de ordentliga fitt gängande, ordentliga förälskade, älskar det? Men vidare kväll, Maria är så stor en bok. Och till enda måtte Josef nästan dreja nattna så här och säga, Josef! Hon är så stor en bok. Och vad ska Josef ha nu på? Det var arren, det var taxabilar, det var arren, det var bussar, och det var arren, det var flickvara uppfunder. Vet du vad det gör då? Han får efter en djur vid sån länkon öron. Går du ut där? Ja, en kikv, ja, kanske. Och så kanin, ja. Men det blir till att röja på en kanin så att han fann ett djur som gjorde det tråkst vid kvart att tog mig alltid att gänka. Det kan vara fylar, det tar så stor öjder. Men det var ett esel. Och esel, hur kom det? Hur säger ett esel vid ett nägar? Det är så. Hur säger det? Det är vuxen då, säger som esel. Prova att bli det vuxen, säger jag. Ja, hur säger det? Ja. Är det familjen vid ett esel? Ja. Och vidare till det säger jag, ja. Och Maria hon glöjvar och sätter sig på. Och så för Josef löjant. Och så kom det närre och närre. Men nu blev det myst ut. Och vidare till kvänt att det blev myst så kom stötten här fram. Och kvart är det här? Är det däver eller morgon eller kvart är det att det är myst? Ja, det är kvöld eller natt. Och vidare till kvart så följde Maria i bordet och jag säger att nu blir det sparska och allt möjligt. Kan inte ta?
baby vill släppa ut. Och Maria säger, oh, Josef, jag vet inte, nu baby släppa ut. Och Josef, vad ska han göra då? Josef, han var akkurat som en kajar. Han rann näka så rejäl jag kört. Så han får rinnande alla med en iver. Och bänkar ju på ett hus. Och säger, du må hjälpa mig, jag får kammar. Och vad du kvart? Men han säger, nej, tabber du inte till här, det är inte kammar. Allt är utlöja. Gå, tjej, gå, fitta till att konan som är den stora bok och ska loja baby och det ska vara nu. Tabber du inte till, det är allt utlöja, det är allt fullt till den stora varsla och det vill loja hus och allt är upp, det är allt är ut. Och Josef, vad ska han säga? Gå, tjej, jag älskar dig, fitta tjej, gå, kom, hjälp mig. Och så säger smären, ja, okej, så kan du bara få ut och i fjose. Fjose, säger Josef. Ja, gott, så får han ut, tog Marie i hånden och så lödde han henne spekla in i fjose. Vet du hvor bor en fjose? Jesus. Hvor andre bor det? Og hvordan lukta din i en fjose? Jeg er seier og seier lukter og seier lorster og så. Man kan ikke ete det, det lyst akkurat laksjes. Jeg har underfor prøvet at det smaker ikke vel. Tid er det kjør da? Nei, tid er det helt ikke laksjes da? Ja, det er det, ja. Og vet du hva? Maria kom inn, så får hun, og fikk hun dette luttla, fytta baby, og hun kallet det Jesus. Og hun tok et teppe og leide vel rundt henne, og så leide hun den nyrene kroppen. Vet du hva en kroppe er? Ja, jeg sover. Men vet du hva man bruker kroppen i fjøsene til? Ja, man kører så hardt jo i. Til ta leskgrunn, jeg sier noen, tar et ord her. Ja. Og her la baby, men knapplige, lengt her ute. Ja, lekt her ute. Her ser du noen menn som passer på seier. Har du sett noen som er menn som passer på seier? Hvordan er det? Ja, her er det her, ja. Seier menn, og vet du hva? Og seier når jeg tar i måneden, tar det jo snorska. Hvordan snorska seier? Mæh! Litt kjøter bøynene opp etter. Hvordan gjør det her? Mæh! Gjør det her, ja. Ja, vi tar bare lengt der ut. Ja. Yeah. Og vet du hva? Hes ned med avren, som passer i bassein når det var tvois. Han hukte og skimer sånn om seg, så sier han ikke blir fengere noen grunn kjøs. Da hukte. Her var ånds, men knapt blir hendene ikke. Da kommer en stor veker åndsjel opp av himmelen og sier, vi er ikke benkner. Og mennene tar, nei, vi er slett ikke benkner, vi er ristet, spørre, sinter, vi er slett ikke benkner. Det er helt ordentlig benkner, tror jeg da. Da var det åndsjel og sier, ikke benkner. Det er noe man løs skal fortelle deg om noe spennende nytt. Og hvis jeg genker handa vi inn lengt i hver, så skal du få inn i et hus, til skal benke på. Og inn i huset nå finner ditt videre kvært. Til å finne og et løyte baden. Og til å etter gosse? Jesus. Yes. Og hva slik at mennene som ser ut hirene, tar kjørt og sier, hva skjer det? Hva gjør det der? Og hin sier, jeg må ikke, men hva skal jeg nå være videre å finne det, baby? Og så får det der drønende sted. Ordentlig kjøtt. Og tar kom inn i fjøset, og tar bekka jo på. Og Maria sier, kom inn! Og så kom der inn, så ser det en løyte baby. Og hva slik at tar skjøtt til at det er ikke fortalt om det. Åh, det var godt, sier Maria. Og vet du hva? Ta et tår for å stå etter. Hva skal du ta være? Helt du tar ginko bare, så du sier kjetter for å stå etter. Helt du tar være gleder? Ja. Ta være denne. La det di, da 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 di. Ratta titti, ratta titti, ratta. Det var det der. Ta være ordentlig gleder. Nå er det sånn den lille baby som er Jesus. Men lengt her, Ivor. Hva skal jeg være her? Her var det noen sånn klautje menn. Det var noen voismenn, og voismenn tar genga så løs. Halt ut en støttene løks her oppe. Så hukte der. Kanskje det er en konge som skal bli født nå. Og der hukte lengter. Det var voismenn, ja. Og der hukte. Hvordan skal vi finne der badene? Og der hukte lengt opp. Der hukte opp i støttene der. Og midtelen atler der vøker støttene der. Her var en særlig stjøtna som lyste klarere og bjerstere og større og bedre enn alle henne. Det var en løye stjøtna. Og hva er det, vismenner? Det var fjore gengene, alle samler. Her er hun! Så gikk der. Her er hun! Så gikk der. Og enda så stod hun og piver henne luttelig fjøs.
Man tar mig hem. Sätt dig där. Så bäckar du på. Kom in, säger Josef. Så för du in och vet att du kan ta funnet. Ta funnet ett barn. Och ta läschen och jag säger någon. Och i kroppen. Här la en lydde barn som är Jesus. Och ta ut dem med gaver. Slickepinnar allt ju och ryslamang och donne, fläskastök, saus. Ha? Och bom, ja. Gör du inte det? Och så glad. Ja, ett av det gott låg också annars, inte det? Och ta var så glädje. Ja, men han är kockig. Ja. Men tid, ta tid för det. Shh, ta tid för att hålla jolkött. För att inte äta när jag säljer läckerst. Ja! Ja! Och färdigt att få ankar så att ligger under trän och så att packar. Ja, yeah, färdigt att få packar. Ja. Ja, ja, ja. Och färdigt ösni att för kur pinta trä hemma till dig kom. Onkel. Onkel kämpar bara in och så där ding, det pinta. Det är så läckert. Mamma, mamma med pinta. Släpp bara titta hjälpa dem med pinta. Mamma är pinta. Te är cool. Ja. Och kvärt tar man ju trä och kör packar under och kör allt möjligt pint och va. Kvärt kör man så halt upp i toppen. Ja. Man kör ju packar. Ja, och så halt upp i toppen någon. Ja. Vad ska jag toppen någon här är en. Ja. Hur så var det ner hon? Köttan. Är hon gul eller kvit eller rej eller gosse? Ja. Yeah. Är du stor? Ordentligt halt upp. Vi ser skulle färg upp nu. Så är jag färg så ser. Färg upp här. Och så är sträck mig och sträck mig och sträck mig. Och så är korsen i stötten uppe. Och visst du kvar jag stötten är överast? Det var tog att för neckvån och arren så gärna var det trutcher, ser och viser män som såg vi under stötten som vi fortalte i Kunjan. Och tog är det att det så häng, kvar man en flotta väkra stötten överast upp i hela träget. Det får jag minna och nå att det blev ett barn fött som hette Jesus för en neckvån och arren så gärna och i en luttlar kroppe och i en fjose i Betlehem.